Ja, jag förstår. Jag brukar se det där nere. Jag har nämligen en som jag har enstaka kommer till mig. Enstaka skrivare och det gäller Fast inte hela. Men nog inte hela. Ja, just det. Men lite fransk påbrå så säger vi pikå. Du har många pikåer på din krag också. Nej, det kanske inte är. Det är mandlar, ja. Det tar lite tid det här. Ja, det gör inget va? Det gör inget. Ta som du vill. Vad är det måndag så slutar klockan...